Vad är livet utan båt, hav och sommar och grilla framförallt? Vilken måltid, förstår ni? Grundsund. Mycket trevligt. Men barometern går upp så börjar det blåsa. Hur mår du, Petter? Blåser det på dig, Arling? Förbi alla båtar när det är så trångt. Semester, det som man går och längtar efter mest hela året nästan. Vi kom igår och vi har legat på svaj i natt och det har varit lugnt och fint. Nu har vintern kommit lite grann. Det blir ett par blåsiga dygn nu. Vi får se hur det blir här i natt. Det ska blåsa upp till 16 sekundmeter, säger väderprognosen. Då kom Harley och pussade mig i ansiktet. Det gäller inte att ligga på latsidan. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers, and you'll find what you've got. Nu ser full med sand också. Vi ska göra ren här nu, Petra. Ja. Tocka bort den sanden. Ja.
promenad i Grönsund. Det är något jag rekommenderar. Mycket trevligt ställe. Jättefint är det här faktiskt. Att vi har lämnat Grönsund nu och är på väg upp till Kungshamn. Och där ska vi lämna av Robin och Nina som har varit med oss några dagar nu. Ja, titta här Robin. Och så har vi Nina där också. Hej, hej. Och så har vi Sivan där med. Och så har vi faktiskt kanonväder. Strålande väder, solsken. Det har inte varit några dagar nu. Det har varit pissväder, men idag är det kanonväder. Vi har jagat likes här i några dagar nu på Facebook och Robin är uppe. Hur många är det uppe nu? 80. 85 likes på en bild. Jag tror bara det är på 50 någonting. Så han har övertaget. Men jag ska försöka få till några kompositioner som blir bättre än det. Lycka till sen. Ja, det är ingen vind idag. Så seglet är bara... Jag tror fram och tillbaka där uppe, men det kanske blir lite vind senare, jag hoppas det. Sotenkanalen nu och jag måste säga fy fan vad trött man blir på alla motorbåtsägare som inte förstår att man ska sänka farten i trånga farleder. Det är beklämmande att se vilket taskigt sjövett många har. De kommer i stora båtar som kanske väger 6-7 ton och kör 20 knop förbi alla båtar när det är så trångt. Det är helt sjukt är det. We'll be right back.
Västkusten är idyllisk på många ställen. Fantastiskt fint. Den har en sån sjöbro. Och en liten båtplats där också. Helt perfekt. Östra sidan av Persholmen. Vi ankrade här i går. Första ankringen gick inget bra. Det var en jädra massa gräs på botten. Så att det fastnade inte riktigt. Sen gjorde vi om det. Letade vi lite så hittade vi en plats där det var mindre gräs. Då la vi ankret på 4 meter. Och en 25 meter kätting ungefär. Det blåser uppemot 9 sekundmeter i byarna. Så det blåser rätt så bra här. Men än så länge så känns det som att det sitter bra. Ankret har fäst ordentligt. Då har vi hamnat vid Allö utanför Hönnebostrand. Och det är fullknökat med båtar överallt. Och vi har lagt oss på svaj här ute. En jättefin liten vik. Det är bra.
Då har vi hamnat i Hamburgsund. Jättemysig kanal upp hit faktiskt. Det är det, va? Skithäftigt. Nu är vi här. Vi fick en kanonplats längst in.